God afton. Den här signaturen ni just hörde är stationssignal för Radio Norrbotten, och det är Radio Norrbotten som är den första i raden av de lokalradiostationer vi ska möta några sommarlördagar framöver, där vi ska försöka att få fram något av de olika profiler som var och en av landets 24 olika lokalradiostationer mejslat fram. Här ikväll ska Radio Norrbotten berätta om och ge korta smakprov ur ett axplock av de program Radio Norrbotten bjuder sina 265 000 lyssnare. Det ska så småningom bli ett stort musikblock, men ikväll blir det mest populärmusik. Det ökade samarbetet med regionmusiken och Luleå Kammarorkester, det får vi av tidsbrist tyvärr lämna därhen. Och innan det här musikblocket så ska vi få höra hur man lagar strömmingspalt, vad allemansradio är, om de egna kulturinitiativ Radio Norrbotten tar, samt också funderingar kring vad som är lokal radionyhetsjournalistik. Men först något om själva Radio Norrbotten. Lokalradiochefen Bror Banamiemi, han ska berätta hur man med bortåt 40 anställda journalister, tekniker och administratörer och ett tiotal frilansare och tre lokalradioredaktioner förutom huvudredaktionen i Luleå, hur man med den hjälp ska täcka en yta större än något annat lokalradioområde i landet som är en fjärdedel av Sveriges yta. Ja då, vi är 3 gånger Österrike, vi är 36 eller 34 gånger Blekinge, 9,5 gånger Jönköping om man nu vill jämföra det här geografiskt. Dessutom tycker jag att Radio Norrbotten skiljer sig på flera andra punkter. I en fjärdedel av Sverige också då? Ja, 14 kommuner med väldigt skilda älvdalar. Vi har ju en sträckning med älvdalar som går ifrån fjällen i väster ner mot kusten i öster. Och de här områdena i sig är ganska isolerade på grund av de långa avstånden. Vi har alltså olika kulturer i språk, finska i Tornedalen. Och den har då för övrigt spridit sig över hela det här länet. Våra tvåspråkiga människor som kan finska som språk är alltså en tredjedel av länets befolkning. En 80 000 människor. Totalt bor i det här länet drygt 265 000 människor. Vi har samiskan i väster som sträcker sig längs inlandet från Arjeplog upp mot Karesuando. Vi har fredliga gränser och ett intensivt och aktivt och stimulerande samarbete med både Finland och Norge i radiosammanhanget. Vi har sett efter 4 år att det är outtömliga kulturella resurser i de här älvdalarna som ingen egentligen har presenterat och redovisat förut. Och heller inte skapat en granskning och en presentation av det här på det sättet att det är bekant för varann vilka värden som ligger i de olika älvdalarna. Det kan lokalradion göra på ett alldeles utomordentligt sätt. Och du menar att man kan till exempel i Pitedalen tala om för folk i Luledalen eller Tornedalen vad som händer inom det. Man vet inte om vad som händer inom de andra områdena nästa år så att säga. En sån gång. Nej, helt exakt. Det här är ett levandegörande som jag tycker är fascinerande. Trots att jag är norrbottning så upplever jag det här som det mest fantastiska av alltihop. Men ändå, du sa så här att en tredjedel är finskspråkiga. Det betyder alltså att de som är finskspråkiga här, de har ju, bortsett från Riksradions finska program, så har, och att man kan höra då på den finska rundradion, så har man ändå betydligt lite mindre utbud än vad man har om man är svenskspråkig. Betyder det att de finskspråkiga lyssnarna är egentligen är mer trogna än de svenskspråkiga lyssnarna är? Ja, vi kan väl säga allmänt att den enda minoritet som egentligen är undersökt av PUB, Sveriges Radios publikundersökningsorganisation, och det är alltså den finska publiken som vi har, både på riksfinska språket och på det så kallade tornedalsfinska språket. Och att den är väldigt trogen oss och våra sändningar. Vi har lika hög lyssning på nyhetssändningarna och till och med bitvis högre på de finska nyheterna som egentligen bara är telegramnyheter. Och vi har mycket hög lyssning på programmen på finska. Jag tror att situationen är identisk med de samiska lyssnarna där vi då inte har egna nyhetssändningar men väl magasinsprogram ett i veckan. Och ändå så har ni lite problem då egentligen med de svenskspråkiga lyssnare kan man säga som tycker att det är för mycket finskt och för mycket samiskt. Ja, tyvärr är det ju så att när lokalradion kom och den allom
smekande melodiradion i P3 försvann till de här tablåfönsterna som vi nu har 20,5 timmar i veckan, så blir det ju någonting helt annat av lokalradion. Och när man kom hem från jobbet och ville slå på radion och njuta av musiken och smälta maten, så hade man inte det, utan man har kanske en seriös samhällsinformation om länet och länets förhållanden, om program, om kulturpolitiska relationer, debatter i olika hänseenden. Och detta var ju kanske någonting som bröt av väldigt kraftigt. Om man som lyssnare då ville ha musik, så fick man den inte, utan måste börja leta efter den, och den kanske inte ens fanns i P2 eller P1. Och då reagerade man väldigt kraftigt på det här. Reagerade man också så att man blev arg när man hörde finska och samiska? Ja, framförallt tycker jag mig ha märkt att det var reaktioner mot finskan. Lite större tolerans gentemot samiskan. Och det förvånar mig i och för sig, därför att tornedalsfinskan är... Det är ju svenskar som bor i Sverige och är födda i Sverige, men har ett modersmål som är finskt. Och den toleransen, den känner man aversion mot. Och speciellt då i språkgränsen, som löper jäms med Kalix, över Kalix, ner mot Gällivare. Men lite grann av det, det är också er ambition att överbrygga då genom kulturprogram och sådant. Ja, det är helt klart. Och vi har gjort lite för lite egentligen på den svenska sidan för att överbrygga det här. Men det beror mest på att vi inte har haft resurser för det. Du är egentligen, din bakgrund, nyhetsjournalistens. Ja. Nu sitter du, är du alltså chef för en lokalradio som kanske ändå har mycket... Så från min synpunkt, sundare fördelning mellan nyheter och kulturprogram än vad många andra lokalradiostationer har. Har det varit en svårt process att arbeta åt det hållet? Nej, det har det inte. Vi startade ju den här stationen. Vi var med bland de första 7 som startade verksamheten. Och vi började nog väldigt med en aningslös nymodighet som inte gick att genomföra, därför att flera av de medarbetare som anställdes här i starten var ju rutinerade journalister. Och vi gick ut med ett nyhetsprogram som vi kallade för tidningsbläder, vilket innebar att vi satt egentligen och läste innantill ur tidningarna. Det var vi sams om med tidningarna, att det fick vi göra om vi inte läste hela reportage. Men detta var ju inte någon lyssnare road av, så att, och inte vi heller för den delen, så vi la av efter 2 veckor och gick in för ordinarie nyhetsverksamhet. Problemet i det här länet är ju att ha ute folk som känner och har kunskap ute i kommunerna och verkligen kan leva med livet. För det går inte i Luleå att på 40-50 mils avstånd ha kunskap eller tillgång till nyheter. Det fungerar inte. Vi måste finnas ute på lokalredaktioner i en sån omfattning att vi klarar av kontakterna och klarar av nyhetsverksamheten, och det gör vi halvhjärtat idag. Det är egentligen, ni har samma uppgift som om Göteborg skulle göra lokalradio i Stockholm. Ja, precis. Det är till och med lite värre, därför att det är ju inte bara kommuncentra vi ska bevaka. Det finns ju stora, livskraftiga och folkrika byar i det här länet som också kräver sin bevakning. Och det finns ju ett levande liv där, som lika väl som det finns i förortskommunerna Göteborg, som ligger på en halvtimmes resavstånd ifrån en centralredaktion. Vi får oftast använda en hel dag i bil för att komma fram till målet och sen börja jobba oss en dag till för att komma hem, om vi ska jobba ifrån centralstationen. Och detta är orimligt egentligen, och det är heller inte jämlikt om man ser det till Lokalradio Sverige i helhet. Vi bör ha samma förutsättningar som övriga stationer att arbeta med vår publik och våra människor. Till uppvaktning och till ett påtryckarmöte med ristiga tankar och mål för framtiden står. En liten skrapning med foten och en bugning till roten med den djupaste aktning för makten. Vi målar en bild med himmelska färger som gör makten vill. Fram till framställning, fram med en 1000-blads tårta av skisser och kartor och planer i oändliga banor. Lite bladguld kring kvoten och en hand över boten för vår framtida ställning som storar. Vi målar en bild med himmelska färger som gör makten mer.
Ja, om man ser nu det här med Norrbotten ifrån Stockholms horisont eller kanske det övriga landets horisont, så är det ju mest elände och elände och elände. Är det därför, Noah Andersson, som ni har gjort en egen, lokalradion i Norrbotten har gjort en egen kokbok? Det är förstås mest barkbröd och sånt. För det första är det ingen kokbok, det är en matbok, och det är en viss skillnad. Ja, vad är det för skillnad? Ja, det här är ju inte bara recept, så att säga. Vi har försökt ta med lite grann kring rätterna. Alldeles för lite. Det visade sig vara ett allt för stort projekt för att vi skulle orka i land med hela som vi hade tänkt oss det. Men den lilla bit vi orkade med har rönt stor uppskattning, det vet jag, även utanför länet. Men det var så att ni började, det var alltså en serie radioprogram där ni gick ut och talade med olika norrbottningar om hur man lagar mat. Ja, det där var väl, jag kom ju med idén, och det var väl så att säga av ren självbevarelsedrift. Jag tycker väldigt mycket om mat. Och det är väldigt imponerad, skåning som jag egentligen är, av matkulturen ute på den norrbottniska landsbygden. Där det fortfarande fanns kvar den här riktiga matmamme-filosofin. Och inga recept uppskrivna. Och jag ville rädda dem där innan de föll i glömska i och med att matmamman dog. Så jag la fram idén för övriga på stationen här, och flera stycken tände på det där. Det var ju förutsättningen att vi var några stycken. Det var Kerstin Gullbrandsen och Eivor Öhman, vår ekonom, ville vara med i den där redaktionen, liksom Kyrke Kente på finska sidan. Och det var ju väldigt bra, därför att i Tornedalen är vi ju matkulturen ganska mycket knuten österut, både till Finland och, som vi har fått mycket från Ryssland faktiskt en gång i världen. Och så hade vi då Christer Holmqvist uppe i Gällivare och Paul Motka i Pajala. Jag tycker, nu må skåningarna ursäkta, men jag tycker att den norrbottniska matkulturen står betydligt högre än den skånska, som är oförtjänt uppskruten på något vis. Och man får det inte skamligt att tycka om mat här uppe heller? Oh nej. Inte alls, men man pratar inte så mycket om det som man gör i Skåne. Nu ska vi få träffa en kvinna här. Som lagar vad då för sig? Ja, hon gör strömmingspalt. Det kan ju tyckas som en någon slags onödighet. Men Annie Berglund, som hon heter, hon är uppväxt i Bensbyn, en by strax norr om Luleå, som förresten har kläckt icke mindre än 4 biskopar, varav 3 han tillträdde ämbetet, den fjärde dog innan tillträdesdagen. Men från sitt det så hennes pappa var hemmansägare och fiskare. Alltså denna kombinationsnäring. Och under den tid då strömmingen gick till, så kommer hon ihåg från sent 20-tal och 30-tal hur hon fick sitta med sina syskon och sin mamma och rensa strömming, hundratals kilo. Och för att få lite omväxling i dieten så gjorde man bland annat den här strömmingspalten. Eivor Öhman och jag är hemma hos Annie Stenlund i Luleå, som håller på och har just startat med att göra strömmingspalt. Annie, det här är en rätt som du har, så att säga, ärvt från det du var liten. Ja, den är faktiskt enligt min äldsta systers utsago kring 150 år ska den vara åtminstone. Fast ja. Det är ju inte många som har tillämpat den sedan. Ja, så gammal är inte du. Men det här åt ni hemma i Bensbyn, har du berättat. Ja, den åt vi nästan, jag kan säga alla gånger då de fiskar strömming, och särskilt då på höstarna. Och den är mest lämpligast då, för fisken är inte så fet då. Och den är ju lätt att rensa. Mm. För den måste rensas ganska ordentligt med alla ben och alla små, bland annat fenor och en svart hinna som ligger in i buken, jo, som måste tas bort. Mm-hmm. Ja, du har till och med tagit bort ryggfenan här. Ja. Och sen mal du den på köttkvarn, en gammaldags hederlig köttkvarn med vev. Ja. Gjorde ni så på den tiden? Nej, också? Nej, det är ju lite, det skulle egentligen vara hackknivar som de hade förr i världen. Men det går ju inte att få tag i nu, i varje fall jag har då inga. Fast min mamma använde ju alltid hackknivar, och den blev ju inte så, kanske så finfördelad som den blir genom köttkvarn.
Det går ju ganska fort där. Har du malt, hur mycket strömming har du här? Ja, det här är ett kilo strömming som var då orensad. Men man kan ju köpa färdigrensad strömming. Mm. Och då behöver man inte ha mer än 7-8 hektar på 4 portioner. Mm. Och då blir det en 7-8 palta. Det blir väl ungefär olika hur man gör i storlek. Ja, då skulle det vara klart att börja blanda ihop smeten. Blanda ner den då. Ner med strömmingsfärsen. Det kan vi kalla. Ja, just det. Det är ungefär som färs. Ja. Och sen har du här. Då har jag vispat ihop ett ägg tillsammans med en drygt en kaffekopp, en halv kaffekopp mjölk. Men ja, man behöver inte vispa om man inte tycker att det lämpligt, utan man kan ju sätta ner var för sig. Men jag tycker det är bättre, för att man får inte röra smeten så hemskt mycket sen man har satt i ägget inte. Mm. Och mjölken. Och det är så där, ja, där försvann det ner i bunken. Och på det ska vara då en matsked salt. Och vill man ha det saltet naturligtvis, så går det ju bra att ta lite mera. Mm. Jag brukar använda det. Mm. Ja, och så rör du bara, liksom flyttar om det lite, ja, men liksom, du rör inte. Utan nej, inte så hemskt mycket. Och som mjöl. Och så sen 4 deciliter vetemjöl. Ja. Och det gör du bara så det går ihop. Ska ja, det där stå och ta sig på något vis? Eller? Ja, jag brukar inte göra så. Jag brukar koka den ganska direkt, om man så säger. Det blir ganska fast. Den måste bli ganska så fast, för att den löser sig nämligen strömmingen när man har kokat den rätt mycket. Jaha. Så att den blir ganska så lös. Så du har inga besvär med att krama ihop paltarna av den där? Nej. Hur är den, fastnar den i händerna? Eller? Den ska inte göra det. Nej. Om den är... Den går rätt bra att ja, vi lägga ner. Vi ska se hur du beter dig så småningom då du ska göra i ordning paltarna. Det blir ungefär samma konsistens som vanlig, man tänker sig vanlig potatispalt eller annan typ av palt. Fast lite grövre i konsistensen, i och med att det är ju... Jo, den ser ju lite grådaskig ut och blir kanske inte så vacker i färgen precis. Ja, jag tycker den är... Det är ju så mycket färger i den. Ja, det är det faktiskt. Ja, och det är väl rommen som gör kanske lite grann. Jo, den är orange på sina håll och så grå ner mot svart och så lite brunt emellan. Den är, ja, den där kan man titta på länge. Ja. Men det gör vi inte nu, va? Nu gör vi palt. Ja, just det. Och då har vi under tiden satt på ungefär drygt en liter vatten som jag sedan sätter i grovt salt. Varför använder du grovt salt? Ja, jag har faktiskt... Är det en tradition? Det är en tradition, tror jag, och det har jag alltid gjort. Till allting som är vätska så sätter jag grovt salt. Jaha. Ungefär en halv matsked kan man väl säga att det är. Till en liter. Till drygt en liter vatten. Mm. Och det får smälta lite sakta innan man lägger ner palten. Och sen gör jag palten med händerna, så att säga. Mm. Ja, du, just det. Du sköljer av händerna i vatten, som man gör i vanliga fall. Och så med en sliva. Och så kramar man snöbollar upp sig. Trilla ihop den. Ja, just det. Det blir ungefär som storlek som vanlig palt. Mm. Man kan ju göra den större, men det, jag gör dem inte så stora. Nej, det är ju på sätt och vis aptitligare. Men något mindre storlek på dem. Då kan man ju äta 3 istället för 2 då. Ja, det kan man också. Ja, nu kokar det rätt så ja, stormkokar. Ja, det ska inte göra det. Det ska koka livligt men inte så hårt. Nej. Den ska inte hoppa för mycket. Nej. Mera lugn vatten i grytan. Hur ofta gör du strömmingspalt numera? Ja, på höstarna gör jag den kanske ganska ofta. Men inte just som sagt var den här årstiden, för att det är ju liksom inte rätta tiden för strömmingen, tycker nej, jag. Nej, det håller jag med dig om.
Och man använder ägg, mjölk och mjöl tillsammans med fisk. Det förstärker fisksmaken på något vis. Ja, det gör det. Den blir ganska kraftig. Men då kan man, med fördel kan man ju göra så att när man har, om man inte vill äta den samma dag, kan man ju ta upp den och låta den kallna. Och sen steka den i lite smör, inte för het panna. Det blir ju jättegott. Då gör du själv den i bitar, det skivar du? Skivar eller i små bitar, mindre bitar, om man så tycker. Mm. Och äter den då som med smör till. För jag tror inte man ska äta med någon lingon eller... Nej, och inte stekt fläsk. Och inte, nej. Och i så fall skulle man då kunna tänka sig potatis till. Om man tycker den är allt för kraftig. Så där försvann den sista. Nu ska den koka i 20 minuter eller 25 högst. Flyter den upp? Ja, den flyter upp och sväller ut ganska mycket. Mm. Så man bör nog ha en rätt så stor gryta för att koka den i. Man får inte ha för nätt. Och du har inget lock på grytan? Nej, inte det. Det kan man, men det pöser över ganska fort om man har det. Så att jag brukar ha den. Och den ska koka lite livligt samtidigt som den inte får stormkoka förstås. Nej. Får inte sprätta ur pannan. Ja, vi får väl vänta en stund då innan vi klarar. Ja, får vi se. Det smakar nog bra. Ja, nu är inte palten bara färdigkokt. Det tog 20 minuter. Den är uppäten också. Vi åt den med smör till och drack mjölk. Och det var gott. Och det är en ny smakupplevelse det här. För den som aldrig har provat det för. Det smakar fisk på ett alldeles speciellt sätt. Jag vet inte vad man ska jämföra det med. Ja, den är ju god när man börjar träna sig och äta den. Men jag tror ju att man måste lära sig att äta den faktiskt. Ja, sen sa du att den var god uppstekt också. Ja, då kan man steka den. Man kan ju också göra så att man behöver ju inte äta den direkt kort, färdigkort, sådär varm inte. Man kan ju liksom kallna ner den först och vänta till någon dag eller ett par dagar. Och steka den sedan i skivor med lite smör, inte för het panna. Då blir den lite mildare? Den blir mildare som i smaken och blir inte så kraftig kanske. Och den färskheten dämpas ner lite grann. Och sen så... Det är toppen gott. Jag håller med. Här i Luleå finns ju också någonting som heter Allemansradion. Och det är någonting som Sven Lundberg håller i. Vad är Allemansradio för någonting? Det låter inte så mycket lokalradio direkt kanske. Ja, Allemansradio, det är väl just lokalradions namn på, ska vi säga, publikmedverkan. Och det gäller väl hela lokalradion i hela Sverige så att säga. Men just i Norrbotten så har vi för tillfället på gång ett... försök som vi då kallar för Allemansradio. Därför att det handlar just om publikmedverkan. Vi har haft olika former av utbildning av norrbottningar. Vi har haft studiecirklar, enskilda handledningar. Vi har varit på skolor och fritidsledarutbildningar och annat. Och då lär vi alltså ut enkla kunskaper om hur man gör radio. Hur man samlar in material för att sen kunna klippa eller pussla ihop ett radioprogram. Vi har också handledning då av enskilda norrbottningar. Alltså det kan ringa upp en norrbottning som säger att jag har en idé, jag vill göra ett program om mitt bostadsområde eller någonting, vad det nu kan vara. Och då får de handledning, alltså hjälp av någon kunnig producent som pysslar ihop programmet tillsammans med den här personen. Om man ser till slutändan, alltså själva programmet, som radiolyssnare, märker man någon skillnad om det är ett allemansradioprogram eller om det är ett lokalradioprogram i största allmänhet från Radio Norrbotten? Ja, man kan säga det är två saker då man kan säga som är intressanta. Det ena är att vi säger att tekniskt så ska man helst inte höra någon skillnad alls. Annars finns det en viss risk då för att en person som kanske inte har hållit i en bandspelare och spelat in intervjuer tidigare, att den kan göra lite misstag. Och det har vi lagt ner väldigt mycket jobb på. Dels att utbilda men också då att handleda och följa med så att det blir lika bra tekniskt. Vi vill inte att det ska höras någon skillnad då på Allemans radioprogram. Och sen när det gäller innehållet så tycker jag då att en stor skillnad man hör, det är ju då att röster som normalt kanske vi inte får tag på som jobbar på redaktionen, journalister och tekniker och så, de rösterna, vi kommer alltså inte åt allting som händer i länet. Och då, på det viset tycker jag att man hör en skillnad. Det kommer med människor som kanske inte alltid annars kommer fram i lokalradion hos oss. Sen är det väl också så att de här människorna som gör radioprogram inom Allemansradion, de har ju ofta en trygghet med de personer som de intervjuar. Så att det blir inte någon rädsla för att kanske ställa upp i radio på samma sätt som om det kommer en journalist då från residensstaden Luleå till exempel och ska göra en intervju. Kan du bjuda oss något exempel på vad ni har gjort inom just den här sektorn, Allemansradion? Ja, då tycker jag nog att just
nu i vår så har jag ett intressant program som just är ett exempel på att man kan få fram en intressant berättelse via allemansradion som vi normalt inte annars skulle få. Det är ett program som är gjort av en kvinna i kvinnogruppen i Luleå. Och det gjordes inför den här kvinnotribunalen som var i våras i Göteborg. Och det programmet handlar då om Lilly Pettersson. Det är en kvinna i Kiruna som har kämpat emot förtidspensionering under många, många år. Och hon berättar helt enkelt om det, ska vi säga, tysta hot som hon känner från myndigheternas sida. Jag hade också kontakter med Arbetsförmedlingen i mina försök att få ett arbete utom mitt föräldrahem. Och här började en förunderlig period av läkarbesök som ledde till lugnande tabletter som jag åt i 2 års tid och hänvisning till arbetsvården där aldrig något arbete heller hänvisades mig. Fick hon några råd om sina problem och fick hon något arbete? Nej, utan efter den här perioden så åkte jag upp till Kiruna igen, lika arbetslös som tidigare. Och inte heller med något svar på mina egna frågor. Jag var också väldigt trött. Trött av att ingenting gav något resultat i form av arbete. Så av den här assistenten på arbetsvården så blev jag hänvisad ett arkivarbete på arbetsvården där. Och det arbetet bestod av att ingenting göra. Jag fick ett rum, ett skrivbord och ingenting mer. Utan då kom den här assistenten och allt emellanåt gav mig några tidningar och några stenciler som jag skulle dela ut och tidningar som jag skulle lägga ut i tidskriftshyllorna. Dess mer var det inte. Utan jag stod ut med det där i 3 månader. Sedan gick jag upp till den här läkaren som jag hade kontakt med i Kiruna. Och sa att jag orkar inte mer med det här. Att jag vet inte vad jag ska ta mig till. Jag får inget arbete och jag får inget svar på de frågor som jag bär på och grubblar på med min nervositet och med min spändhet. Och då föreslog han sjukbidrag åt mig. Och i det stadiet så visste jag inte heller någonting annat utan jag gick med på det. Men det var inte alls vad jag ville och hade velat. Och när jag då får det här beskedet om sjukbidrag så var det ett nederlag. Jag sa det också till läkaren. Tänkte för mig själv att i hela mitt liv ska jag kämpa för att bli kvitt det här. På något vis måste jag bli kvitt det. En människovärde vi fodra tillbaka. Ja, men tysta! Kämpa för rättvisa, frihet och fred. Ni stör för öron! Släpp ut våra kamrater! Vi vill ut våra kamrater! Jävla värdare! Ja, det här var alltså en scen ur Seskarö-spelen som hade premiär i Seskarö utanför Haparanda nu i torsdags. Och jag ska fråga Torbjörn Hyber som alltså har arbetat med Seskarö-spelen för Radio Norrbottens räkning. Det här, är det så att när det händer en stor teatersatsning inom ert område, går ni ut och alltid bevakar det då? Ja, vi går väl inte alltid ut och bevakar det, det är väl att ta i, för att sådana resurser har vi ju tyvärr inte, men det här är ju en väldigt stor grej, så att då tyckte jag att det var motiverat.
Och det innebär att i torsdags, alltså i förrgår, så presenterade ni det här inom lokalradions ram. Är det inte risken då att folk tycker att de redan vet vad det handlar om och inte går, så att säga, och ser Seskaröspelen? Ja, det tror jag inte, därför att det var ju ändå bara korta utdrag som vi hade. Det här spelet är 3,5 timme långt och vi hade ett program på 40 minuter som dessutom innehöll intervjuer med flera Seskaröbor som hade varit med och upplevt det här. Så att jag tror nog folk insåg att det vi sände var bara en liten del av alltihopa. Och ni gör också något sådant att ni försöker komplettera det som man då har att säga i själva inom spelens ram, så att säga. Du menar med... Genom att tala med andra då, folk som minns det här, det var ju Hägdivillrum 1917 om inte jag minns fel. Det stämmer, ja. Jo, vi försökte att komplettera det på det viset och även att ge en liten bild av hur Seskarö fungerar idag. Om det här har haft någon betydelse för utvecklingen. Men vi spelade ju inte bara in själva teaterstycken förstås, vi spelade in lite musik också, exempelvis det här. Ja, det här avsnittet ur Seskaröspelen som alltså hade premiär i torsdags och som nu pågår några veckor framöver i Seskarö utanför Haparanda i Norrbotten. Det var alltså ett exempel på hur Radio Norrbotten speglar de kulturyttringar som äger rum inom länet. Men också man försöker skapa en egen kultur. Bror Vanna, vi är med. Det får man väl säga att ett sånt initiativ som radionovellen ändå var? Ja, det kan vi gott säga. Det var ett initiativ som vi tog här för 1,5 år sedan där vi bestämde oss för att pröva de skrivartalanger som finns och som vi visste finns i det här länet. Det har ju skrivits en hel del tidigare redan i samband med att Utbildningsradion tog initiativ till Norrbotten berättar. Och de är dokumenterade, de böckerna. Vi ville gå vidare i en nutid och framtid och utlyste en novelltävling och hoppades på en 2025 bidrag. Det rasade in över 190 noveller. Och den jury vi hade bestående av 5 personer fick en hel veckas arbete för att läsa igenom och bestämma om vilka som skulle prisbelönas. Och för oss på radion så blev det här en guldgruva i den synpunkten att vi sände över 40 noveller som program i Radio Norrbotten. Lästa av skådespelare eller av författarna själva. Ett stimulerande arbete som också är helt i linje med lokalradions avtal och målsättning att aktivera kulturlivet. Det här, nu är det alltså den här tävlingen över. Och ni har gjort en 40-tal program av det. Vad händer med de här novellerna sedan? Jo, de kommer ut i en bok. Det är så att i Norrbotten finns ett mycket aktivt bildningsförbund som också har ett skrivarförlag som till självkostnadspris trycker läsvärd litteratur och ger ut det som böcker. Och vi har kommit överens om att de här novellerna som är sända ska tryckas och ges ut i bokform. En bok som vi väntar nu ska komma till hösten.
Du sa att dels var det skådespelare, men i andra fall så var det författarna själva som läste upp de här radionovellerna. Så de var ungefär cirka på en kvarts förmodligen de flesta. Ja, 14-15 minuter. 15 minuter hade vi som axiom i tävlingen som ramomfattning för bidragen. Har du en uppfattning om hur lyssnarna helst vill ha det, med författarna själva eller med skådespelare som läste det här? Jag har ingen direkt uppfattning om hur lyssnarna ville ha det. Vi var väldigt noga med att författarna själv fick välja om de ville ha uppläst det här av skådespelare eller om de ville göra det själv. I vissa fall lyckades det väldigt bra med att de gjorde det själva. I andra fall så har vi väldigt lyckade resultat också med skådespelare. Kan du bjuda på något smakprov av där en författare själv läser sitt bidrag? Ja, vi skulle kunna lyssna på Arne Häggqvist från Malmberget som läser sin novell I väntan på postbäraren. I väntan på postbäraren. Egentligen steg han ur sängen klockan 7. Men uret på det lilla bordet i fotändan av sängen visade på 8. Det var den 8 april idag och för 2 dygn sedan hade det införts sommartid i landet. Det hade införts mitt i årets påskhelg. Klockan 2 natten till påskdagen hade medborgarna skruvat fram sina ur en timme till klockan 3. Han undrade hur töpparna klarade av omställningen. Idag var det första vardagen efter påskhelgen och utanför hans fönster var det långt till sommaren. Det var mer vinter än vår. Snön öste ner från en mycket grå himmel. Det var som det skulle vara i april. Det var aprilväder. Han kokade upp vatten till tepåsen som han tog ur ett skåp ovanför diskbänken. Till teet gjorde han 2 smörgåsar utan pålägg. Men det var av den anledningen att han inte hade något pålägg hemma. Det var nästan tomt i kylskåpet. Så det han målat på kylskåpsdörren med stora röda bokstäver passade bra in idag. Där stod, jag känner mig så tom. Han tänkte att råttorna i dagens samhälle blir nog inte feta. Han gick ned på Farstebron och hämtade morgontidningen ur den gröna brevlådan som var fastspikad på den röda träväggen bredvid 3 andra brevlådor, också de gröna. Det fanns 4 lägenheter i det tvåvåningshus han hyrde lägenhet i, så brevlådornas antal stämde bra med lägenhetsantalet och skam vore ju annars. Huset var egentligen byggt i 4 våningar, källare, 2 lägenhetsvåningar och vindsutrymmen. Lägenheterna var originella i dessa dagar. Där fanns ett stort kök med spis, men inte elektrisk spis, utan svarta spisar som eldades med ved. Spisen i hans lägenhet hade skriften Termiaverken patent nummer 08 Arvika. Inom 2 andra rummen fanns kakelugnar, en i varje rum. Kakelugnarna var av den halvrunda typen och stod i ett hörn i rummen. I rummet med tvn gick det inte att elda i kakelugnen. Men i kakelugnen i sovrummet brukade han ha fina brasor under vintrarna. Vintern som varit hade varit mycket kall. Och då hade det varit högtidsstunder när det knastrade i kakelugnen. Det fanns elelement i varje rum också, men de slukade massor med pengar även på 2:an. På 3:an hade han aldrig haft dem. När han flyttade in i lägenheten för 6 år sedan var hyran 215 kronor. Idag kostade hyran 399 kronor och 55 öre. Så det hade gått upp nästan 100% på de 6 år han bott i lägenheten. Han tyckte ändå att han hade billig hyra om man jämförde med den som bodde i de stora stenhusen. De betalade över 1000 kronor i månaden i hyra. Men de hade ju alla bekvämligheter. Han hade bara kallt vatten i kranarna och ingen dusch. Men han hade bara ett stenkast till badhuset så den personliga hygienen klarade han av. Ja, jag sa tidigare att Radio Norrbotten täcker alltså en fjärdedel utav Sveriges yta. Och det är klart att då är det ju inte bara nyheter som händer inom det här området. Utan det borde väl också vara ganska mycket på kulturfronten. Om man tittar på lokalradion generellt sett så kanske man blir förvånad eller snarare chockerad över hur lite många lokalradiostationer ägnar sig åt kulturfrågor. Och kanske då
framförallt när det gäller teater och musik. Men jag måste fråga, en av de som håller i det här området, kultur här uppe, det är Stig Arne Nordström. Och det är egentligen nyhetsredaktionssekreterare egentligen. Men är ni avoga mot kulturen här? Ja, finns någon kultur där som jag ska fråga lite först? Hör du, det finns så mycket här så vi har inga chanser att täcka. Avoga är vi inte. Problemet är väl kanske att vi har inte resurser, varken pengar att göra inspelarna och personer som ska svara för produktionerna. Det är det som är vårt problem, att vi känner hela tiden att vi hinner inte med allt detta som finns. Men det här resursfrågan jag talar om är att det blir lite för mycket från Luleå. Vi klarar inte av att komma ut till kommuner som Arvidsjaur, Arjeplog så ofta som vi vill. Och över Tornedalen tycker jag själv att vi ska ha dåligt samvete för att vi inte har dokumenterat det som finns där. Vi ska aktivera kulturlivet, att vi ska ta initiativ, vi ska beställa sånt som vi vill göra. Och det har vi gjort på teatersidan och på musiksidan. Och jag skulle gärna vilja köra ett exempel för dig på den. Det är en ung tjej som heter Lena Pettersson som var med i ett program vid ett tillfälle, och sen så ville vår chef Bror Vannan i och med att vi skulle dokumentera hennes ungdomliga röst lite bättre vid ett senare tillfälle. Och då sökte vi låtar till henne, och då kom jag att tänka på en kille jag träffade på Kalix folkhögskola som skrev låtar, som hade mycket idéer och som var musikalisk, och han heter Bengt Wikström. Och den låten som jag tänker på, den heter Trollkaren Tantan. Och jag tycker det är ett exempel både musikaliskt och textmässigt vad man kan hitta om man söker och lyssnar. I de höga stolta bergen, nära gränsen till Karsan, stiger röken från en lägereld där barn sitter hand i hand. Och på en sten sitter en trollkarl, den gamle Tantan. Och han säger till barnen, jag är glad att ni kommit fram. För barn från hela världen kommer hit en gång när de är små. De kommer i fantasin genom en ljus dimridå. Och jag sitter här och förklarar vad som är ont och gott. Och lyssnar ni noga så har ni nog förstått att den svarta natten fiskar, en ryttare spränger fram på den södra sidan av floden, men han kommer aldrig fram. Och trollkaren förklarar att visst är kärleken vår, men floden den är bred och strömmen den är hård. Så vi får aldrig se den, säger barnen med en mun. Men på vintern lägger sig isen, är ändå för skör och tunn. Och trollkarlen nickar sorgset och säger, barn ni har förstått, men framtiden är er, ni måste skörda det ni sått. Tusen vagnar fyllda av dårar, i dem sitter tysta kalla liv. Det flyger över barnen som frågar i panik, vad är det? Och trollkarlen svarar, de är från jordens sista krig. De är på väg till det glömda dårarnas republik. Historien vänder sida, och snart ska barnen ta hem av världens alla föräldrar som längtar efter dem. Och över havet stiger molnen fyllda av gråt, men barnens fantasi den kommer ingen vuxen åt. Nej, den kommer ingen vuxen åt. Thank you.
trollkaren Tantan var det där med Lena Pettersson som hon hade precis hunnit fylla 16 år tror jag när vi gjorde inspelningen. Och Bengt Wikström som har skrivit både text och musik och spelar gitarr på den här, han gjorde sin debut i Radio Norrbotten som kulturarbetare. Nu är han etablerad och jobbar med projekt för Bildningsförbundet och Utbildningsradion, en programserie som ska komma där. Men jag måste säga, när det gäller musik i lokalradion, framförallt kanske musik och kanske kultur i en bredare tappning också, så är det ju faktiskt, har jag en känsla, inte journalisterna som alltid är de pådrivande, utan det är teknikerna har lite mer större vyer. Jo, det är ju så här att vi måste ge teknikerna berömmet, för utan det musikintresse och ska vi nästan säga till fanatism ibland som teknikerna har drivit, så skulle vi på musikfronten inte ha producerat mer än högst en tiondel, det är min bedömning, av vad vi har gjort. Bengt Grahn är alltså en av teknikerna här på Radio Norrbotten och du jobbar mest med musik. Du går och vandrar lite grann både som tekniker och musikproducent. Ja, det har blivit så. Jag har ju ganska spelat själv och sådär. Då vill man gärna syssla med det. Och det är ganska fint tycker jag att jobba på en sån här station för att det ges tillfälle att jobba med det man vill på grund av att... Att ingen annan vill det, eller vadå? Ja, lite grann kanske. Ja. Men är klimatet, har det blivit bättre med åren? Var det kyligt när du började driva på? Ja, jag har alltid trivts väldigt bra här. Det har jag gjort. Och musikerna här, de är ju många. Så att vi har ju inget problem att hitta så att säga, jobb att göra. Som radiomedia så har vi ju den fördelen att kunna återspegla musikaliska känslor och det. Och det var just här för några år sedan när Per-Gunnar Råberg som är dirigent för Luleå musikkår hade skrivit en hel rad av skärgårdsmelodier med text. Och vi gjorde en serie program som gick på sommaren där Nils-Olof Andersson från lokalradion här. Noah alltså. Ja, Noah. Och han åkte runt på öarna och pejlade stämningen bland båtfolk och natur och så. Och så kördes varvades då med musik från de öarna med temana där. Som ni då själva hade spelat in tidigare alltså? Ja, just det. Och det där blev så efterfrågat så att folk ville höra på det. Så det växte fram ett behov av att försöka ge ut det på skiva. Och så har skett. Ska vi höra någonting från den skivan? Vad blir det? Mm, det blir titellåten Neptunan. Det är sommar och skärgården är din. Du neptunare med skutan din. Båten rustats har och den ligger klar. Vackert gungade vid bryggan sin. Lossa tross och kastar loss. Se en ångare babord om oss. Tjuvholm sundet där och Neptunan här. Hälsar på varann tjänare moss. Och utöver fjärden vi ställer så färden. Det kluckar mot båten och brisen är god. Och skeppan han knopar och gasten hon ropar. En segelbåt siktas strax upp emot nord. Och kocken han jobbar förbi glider koppar. Och prickar och dobbar, ja färden är fin. Vi snart kastar ankar mot nordespens bankar. Får spis ut av kocken men och ett glas vin. En båt, en vind, en rosen kind hos Marian. Se där en and på flykt mot land. Skärgården är grann. Och fram i fören fräser skummande båt. Få se mot Neptuns öga. Tror jag att kursen vår låg. Hej sol, hej hav, hej himmel blå. Livet är skönt. Och Neptuns stolta flagga så vågskummet grönt. Och solens glitter över skärgårdens vy. Och fåglar låt och
kvitter gläder en skeppare ty. Nu vill lossa tross och kastar loss. Se en ångare babord om oss. Tjuvholmsundet där och Neptunan här hälsar på varann tjänare moss. Och utöver fjärden vi ställer så färden det kluckar mot båten och brisen är god. Och skeppan han knopar och gasten hon ropar. En segelbåt siktas strax upp emot nord. Ja, så där låter det när Sven Lundström och Luleå Musikkår spelar Neptunan. Och det är en skärgårdslåt från Luleå skärgård skriven av P.G. Råberg. Men det är klart att lite grann undrar man väl, är det mest alltså gubbradio som ni ägnar er åt? Ja, vi kan väl, igen när det gäller snackprogram så hade vi väldigt mycket gubbradio. Det, eller gumradio eller äldre radio. Det måste vi erkänna. Men vi startade, ja, för nästan ett år sedan så var det två reportrar som ville dra igång ett ungdomsprogram som heter Bumerang. Som har gått varannan tisdag med mycket fint resultat. Med bra kontakt med ungdomar. Och då har det också kommit fram en del ny musik. Vi har tidigare spelat in mycket rockmusik. Tidigare också kanske lite för mycket. Vi börjar få balans nu, men fortfarande så spelar vi in aktuell rockmusik som kommer. Det gör vi. Aktuell rockmusik som kommer, så det. Men det innebär att då är ni mera passiva. Då går ni ut och tittar vad som är på gång. Ni går inte själva ut och initierar där som ni gjorde tidigare när vi hörde den här trollkaren Tantan. Utan då tar ni vad som ni får alltså. Då tror jag nog mer att det fungerar att vi försöker spegla det som finns. Och hjälpa till att sprida ut det till flera. För finns det en kommun i Norrbotten, få ställen att spela på. Väldigt få kanaler för grupperna att komma ut med. Så spelar vi en ganska viktig roll att sprida musiken till så många som möjligt. Lite grann av den musiken är ju väldigt tekniskt baserad. Det betyder att man måste ha bra tekniska resurser. Det har ju faktiskt trots allt en lokal radiostation jämfört med en del amatörgrupper. Kan ni hjälpa till där och liksom få lite fart på det hela? Ja, visst, visst. Det är ju, vi har ju möjlighet att bjuda dem en ganska bra inspelning. Och på det sättet så ska det inte behöva bli sämre på den tekniska biten i alla fall. Och det känns ju skönt. Ni har en bit här som jag hörde tidigare som väl egentligen är så pass bra att den skulle väl kunna slå lite grann även utanför Norrbotten. Men den här som ni ska bjuda på, den har gått en eller två gånger i Norrbottens radion. Den har gått i vårt ungdomsprogram Bumerang en gång och sen gick den i repris. Och den gick i ett program som handlade om hasch och väldigt mycket synpunkter kring haschet och hur den finns i Norrbotten. Och det var väl Bengt, tror jag, som hittade den här gruppen och den här låten, va? Ja, Tiden lider har ju funnits här ganska länge i Luleå. Nu tyckte jag det var tid att vi skulle göra, spela in dem. Och jag tror det är väldigt viktigt, här har vi en stor uppgift att stimulera grupperna. Va? Det är ju därför alla grupper som spelar, vilken typ de än spelar, huvudmålet är ju att nå ut till folk, att få en publik. Och då har vi en stor uppgift där att fylla. Låt oss alltså här i Riksradion den här lördagskvällen presentera då något helt nytt. Tiden lider och vad heter den då? Ung, häftig och dum. Med en flicka som heter Helena Tevolde-Bär, han som sjunger. Hon är kanske har blivit 16 år nu. Yeah.
Ja, nu har vi alltså talat ganska mycket om kulturen i lokalradion och kulturen i Radio Norrbotten. Och den verkar ju vara rätt rikhaltig. Men hur är det då med vad många lokalradiostationer anser det vara mest väsentliga? Det vill säga nyhetsjournalistiken. Kerstin Gullbrandsen är alltså redaktionssekreterare på Radio Norrbotten och var tidigare chef för Radio Norrbotten, var dess första chef. Kerstin, det här med, ja, du har ju egentligen dina rötter kanske inte i nyhetsjournalistiken utan i lite mera samhällsartade program sen du arbetade på radions familjespegel, salig i åminnelse. Det här med nyhetsjournalistiken, är det någonting som är, anser ni i Norrbotten att det är det allra viktigaste som man kanske gör på en del andra lokalradiostationer? Nej, det har vi väl inte kommit fram till den fördelningen, utan vi försöker väl arbeta ungefär hälften av personalen med nyheter och hälften med program. Men det som stimulerade mig att börja med nyheter nu, ja, det, dels var det därför att någon måste göra det, va? Mm. Men dels också de här hemskt fina tankarna som fanns i från början i lokalradioarbetet, nämligen att vi skulle komma ifrån det traditionella sättet att se på nyheter och höra på nyheter, framförallt det här lite kommersiella ratatata. Och det lilla jag nu har arbetat med nyheter, så kan jag ju bara konstatera att detta är en mycket svår konst att förändra nyhetsverksamheten i den riktning som vi ville. Och vi har ju inte alls lyckats. Och det är starka krafter som arbetar emot det, vill jag påstå. Vilka då? En är tidsfaktorn. Det tar mycket längre tid att göra en vettig bakgrund. En annan är alltså att man alltid har så bråttom så man alltid måste skynda sig. En annan orsak är ju så att säga att folk väntar sig att nyheter ska vara många och fylliga och spänna över ett stort fält. Och ska man göra det på en kort nyhetskvart, då får man ju lov att ha ganska korta inslag. Då fordras det väldigt mycket av journalisten att kunna göra det begripligt och ändå snabbt. Den konsten tycker inte jag att vi någonstans i lokalradion ännu har lyckats med. Men jag tycker att vi är på väg, och en av orsakerna att jag vågar säga det är att de senaste lyssnarundersökningarna visar att lokalradion når ju naturligtvis dels en mycket stor lyssnarkrets, men dels också i högre grad än riksradion
en skara människor som inte är huvudsakligen högutbildade och redan välinformerade. Tror norrbottningarna på er när det gäller nyheter? Det där var en ruskigt generaliserande fråga och du kan inte vänta dig ett lika generaliserande svar. Jag tror att kanske många norrbottningar är skeptiska till vad de hör. Och det tycker jag i så fall är bra. För att jag tycker inte att man ska godta allt vad man hör. Kan vi skola kritiska lyssnare så är det bra. Men vi bör ju i alla fall försöka ge så sanningsenliga uppgifter som möjligt. Det exempel du har letat fram handlar just om relationerna på det planet. Kan vi inte spela upp det? Jo. Det är jättefint, förstår du. Det är det bästa som kan ha hänt. Varför det då? Ja, men så att de kan göra något annat än på att käbbla om det här uranbrytningen. Var det ett riktigt beslut som togs? Det är absolut det bästa de har kunnat komma på. För får vi inte det här, då knappast något annat heller. Jag vet inte om jag ska säga det är skönt. Det var väl bara vad som vi har gått och fruktat för att det skulle gå så här. Du tyckte fullmäktige tog ett felaktigt beslut? Ja, för Arjeplogs del det anser jag det katastrof om det här förverkligas. Var det ett riktigt beslut som fullmäktige tog igår? Ja, man vet ju inte konsekvenserna efter det här, för att man är ju en ovis. Skulle du ha röstat ja? Det hade jag gjort. Jag är av den uppfattningen att vi behöver arbetstillfällen här i Arjeplog. Ja, det är väldigt bra att det är över på sätt och vis. Det är det fel, för det var ju så mycket tjat om det här, så vad som är bra eller dåligt, det vet man ju inte. För jag var emot det här, mycket emot det här, för jag bor närmast. Jag är närmast i bebyggelsen till Plöftejock. Visst behöver man oro, här gör man. Och du tycker inte om det här? Det tycker inte om det, men jag kan inte få svar på det. Men kanske som kommer långt efter mig får svar på det, om jag blir. Vi behöver så mycket det här, Jan-Eplok, det vet vi allihop. Den arbetslöshet vi har, allting. Vi behöver för allt världen. Men ska vi nyckas ta ett pris på att det ska bli förstörda allting, då är man ju skeptisk. Då är man ju, du hade röstat nej igår? Jag röstade nej för det. Men nu om det blev majoritet i kommunfullmäktige, då är det tydligen en majoritet i Arjeplog för uranbrytning. Ja, den majoriteten är ju dels liten. Och dels kan man väl inte komma ifrån misstanken om väldigt myger när man fick bort Ivar Lundmark för att få bort en nejröst. Folkpartisten? Ja. Det tror du? Ja, det verkar väldigt misstänkt att de tvär inkallar 4 nej, ja-sägare plus vägrar godkänna fullmakter som hade kommit. Ja, det här exemplet på ett nyhetsinslag, det gjordes alltså dagen efter det att kommunfullmäktige i Arjeplog hade bestämt sig för att avstå ifrån sin vetorätt när det gäller den första prövningen av det stora ärendet uranbrytning eller ej i Plöftejock i Arjeplog. Och det är ett intressant exempel, därför att just den här sista mannen här som talade om Ivar Lundmark som blev bortmyglad som den som skulle rösta för Folkpartiet. Han avsåg alltså att vara tungan på vågen om han hade röstat, men hans grupp sa att han ska inte rösta därför att Folkpartiet i Arjeplog ville att man skulle stödja det här att icke utnyttja sin vetorätt. Och som exempel på ett nyhetsinslag är det intressant därför att det här är en uppföljning utav nyheter som är gjorda i Stockholm. Dagens Nyheter startade nämligen en kampanj, kan man nästan säga, väldigt ensidig och inte alls opartisk, som gick ut på att mer eller mindre förtala Folkpartiet i Arjeplog just på den här punkten, att de hade haft ett möte och vad som där hade ägt rum när Ivar Lundmark blev satt åt sidan och inte fick gå och rösta. Det beskrev Dagens Nyheter ifrån Stockholm på ett speciellt sätt då, som var mycket misstänkliggörande. Och det är också då ett exempel på hur en sån nyhetsbehandling smittar av sig på alla övriga media lokalt. Så att här gjordes det inte några allvarliga försök i Norrbotten att verkligen ta reda på vad som hade ägt rum på det här folkpartimötet. Och med det här inslaget gjorde inte heller Radio Norrbotten det, utan gick på det här allmänna snacket om
att Folkpartiet hade förfarit odemokratiskt. Och jag mådde lite illa utav det här, för att vi gjorde aldrig något riktigt försök att ta reda på vad som egentligen hade ägt rum. Så att vi gjorde ett program senare där vi hade protokollet ifrån det här mötet framför oss. Och där ordföranden fick noggrant redogöra för vad som hade ägt rum. Och det stämde inte alls med den bild man ifrån Stockholm i Dagens Nyheter hade gett. Och som alla sen hade liksom haft på sina läppar. Och till exempel misstänkliggjordes man för att man inte hade tagit med sig, för att man inte hade godkänt de fullmakter till det här mötet som var inlämnade i förväg. Och det visade sig ju sen att det är helt stadgenligt. Man ska inte följa några fullmakter på ett öppet möte, utan på ett öppet möte ska man följa mötets beslut. Och det här tycker jag är så intressant just som exempel på vad lokalradion kan göra i relation till vad riksmedierna har gjort eller kan göra. Vi står alltså närmare människorna. Vi har en större förpliktelse gentemot dem att verkligen ta reda på vad som är sant och inte sant i de demokratiska beslutsfunktionerna. Har du min vän, men säg hej. Är det ett hjärta som klappar för mig? Eller tillhör det bara dig? Det är som en gumben. Då var det ni där sådana mig. Ja, ja. Ebba Tani, god morgon. God morgon. Jag heter Svensson. Jag undrar om jag får fråga en sak. Vill ni tala med generalsekreteraren, så är det bäst att ni återkommer lite senare. Han har inte dykt upp ännu. Och det sitter folk i väntrummet som han måste ta hand om först. Ja, så, ja, ja. Jag råkar bara få syn på det där Ebba Tani i tidningen. Ebba Tani. Ja, så är det så det säger. Ja, Ebba Tani. Jaha, ja. Vad är det då? Hur var det ni ville fråga om? Ja, just det. Ebba Tani är namnet på en organisation. En huvudorganisation. Ja, så en huvudorganisation. Ja, jag sa till frugan att det är den där sjukdomen Ebba Tani som går här uppe. De blir som tokiga av. Nej, vet ni vad? Sjukdom. Ebba Tani står för enorma byråkratiska apparaten för tillvaratagande av Norrbottens intressen. Och det är en sammanslutning av olika intressenter. Ja, så intressenter. Vad är det då? Norrlandsfonden, Regioninvest, Länsstyrelsen, Statsföretag, Regionala utvecklingsfonden, Norrbottendelegationen med flera. Och jag trodde att det var den där sjukdomen. Ja, jag frugan vet att känt sig lite krasslig på sista tiden. Och de vet inte vad det kan vara. Nej. Så jag tänkte att, ja, ja, men då är det har det inte något med det där att göra. Nej, verkligen inte. Och då får jag tacka. För all del. Ebba Tani. Ebba Tani. Ebba Tani. Nej. Ebba Tani.